Forsberg och är hockeyproffs. Jag spelar med de tuffaste killarna och gör miljoner små. Vet du hur det går till? Det är den goda gröten som gör det. Du, sitter du här och ljuger igen? Goda gröten med äpple och kanel, mannagryn och risgryn extra fiber. Den goda gröten från Axa.